Ja, kära vänner, så var det då ny vecka. Ja, det är måndag. Den djupa staten sitter i skiten. De har kackat i eget bo. De har gjort det, ja. Tänk vad konstigt hur det kommer fram. Hur det blir så här ibland. Alltså, det är märkligt. Det är mycket märkligt. Ja. Och ingen har sagt något. Det är märkligt alltså. Härska genom söndring funkar åt båda håll. Ja. Ja, det är ju så. Det är ju så. Det är ju gammalt. Det är sen gammalt tillbaka det här. Oj, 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 oj. Vi är ju liksom... Vi är ju nere vid Anskar nu, alltså. The old smokestone ploy, liksom. Bah. Det är lite faktiskt jättefantastiskt. Inte så jävla lite jättefantastiskt heller. Det är fantastiskt. Vi skriver den 12/12/2022. Det låter extremt numerologiskt, tycker jag. Det är en ny vecka och en ny vecka börjar med måndagar. Måndagar innehåller alltid enligt tradition ett måndagsmys. Ja, fantastiskt alltså. Det här med helgen som var, alltså vilken fan, liksom vilken fest och gala föreställning, riktigt jubel. Åsne sammankomst. Det är svårt att låta bli att flina elakt. Alla flinar inte lika elakt på tillställningen i fråga. Jag tror inte någon har missat det i det här laget. Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag tror de flesta ser att ja, det där blev ju inte så där jävla lyckat kanske. Nej, det blev lite tokigt. Det är många som tappar sugen nu. Företrädesvis inom de led som främst har tänkt på sin egen filosofiska materialism, sin egen nytta. Känns tungt nu. Verkar så alltså. En del målar in sig ännu hårdare i hörnet. Konstigt nog alltså. Verkar inte finnas något val direkt sådär. Jag vet inte. Först av allt så ska ni veta en sak från djupet av mitt hjärta. Det är att jag tycker att ni är helt fantastiska. Det här blir så jävla bra alltså. Jag älskar att se när ni utvecklas faktiskt. Det är helt fantastiskt när ni utgör den förändring som vi vill se i samhället, i vår omvärld. Det här är speciellt alltså. Mycket, mycket, mycket speciellt. Fantastiska tider. Bott, arméerna och trollfarmarna. Hur går det för dem där en sån här dag egentligen? De här nedgångarna vi har sett i besöksfrekvenser. Vad kan det bero på? Alltså, kan det vara liksom någon... kan det vara någon form av liten... påse som ändå kanske har varit i säck på något vis. Alltså, kan det handla om folkbildning? Kan det vara det som är själva grejen med alltihop? Alltså, fantastiskt. Ett fantastiskt stort tack för går på Swish och Patreon. Ett fantastiskt stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett fantastiskt stort tack för att ni hänger på telegramtjänsten och som sagt att ni hänger på de här underpoddar och så vidare. Det är fantastiskt. Det är det. Mycket fantastiskt skulle jag vilja påstå i dagens läge. Ni är helt enkelt da shit alltså. Så är det. Det är roligt. Inte bara roligt, det är fantastiskt underbart helt enkelt. Och det här folkbildningsprojektet som grundas som amerikansk stingoperation, det handlar ju om att motverka en
globalt verkande företeelse alltså. Och den måste koordineras av den anledningen. Och därför blir det ju nu när det här kulminerar, eller om man ska säga, då är det ju lite grann som i luftrumsförsvar. Det handlar om att mätta sönder motståndskraftens kapacitet alltså. Och det moderna kriget, ja, vad är det för någonting då? Ja, den stora delen, ja, informationshantering alltså. Och nu kan man väl säga att det blåser runt öronen på den djupa staten på, ja, hart när alla upptänkliga perspektiv plus några till, va? Mm. Det går så där i USA, det måste man säga. Det går verkligen bara så där, alltså, inte mer. Kunde ha gått lite bättre faktiskt, ja, för de djupa staterna, så det kan ha gjort. Här i Sverige går det så där också, va? Mm. Jag ska inte liksom inteckna mig för hårt i och säga att Madame Hari då, alltså Mata Hari då, hela namnet, en Mata i förnamn kanske då, det där är ju lite speciellt alltså. Mats Löfving godkände vapen för Linda Staff då, trots att utredning sa nej alltså. Det var ju lite konstigt alltså. Och en Pia Tefselius där som arbetar på polismyndigheten, hon, ja, kom fram till att det inte fanns något stöd för det här då. Mm. Men det blev så ändå på något vis alltså. Mm. Leif GV säger att han tror inte att det här slutar bra för polisen. Nej, det tror inte jag heller alltså. Det tror inte jag heller alltså. Nej, verkar som polismyndigheten har vissa problem. Kan det vara så rent utav? Alltså, jag säger ju inte att det är så, jag ställer frågan lite öppet så här, och möjligtvis något retoriskt så säger jag så här, frågar så här att kan det vara så att ordningsmakten eller polisen då är på något vis politiserad? Mm. Är det lämpligt det att man har det på så vis alltså? En politiserad militär ska man... Ja, nej, jag vet inte heller. Om man tänker sig amerikanska fallet, är väl något lättare att hantera förståendemässigt eller förståndsmässigt så där, för att det är befolkningen då, den amerikanska konstitutionen då, som gäller i det fallet. Vi har ju inte riktigt den ordningen här. Nej. Vi har ju den här fantastiska folksuveränitetsprincipen alltså. Ingen maktdelningsprincip alltså. Utan all offentlig makt utgår ifrån folket där. Enligt regeringsformens första där, va? 1-1. Ja, det där är ju lite speciellt, får man nog fan tycka till alltså. Jag tror att det börjar klarna på många håll nu faktiskt. Och många tycker det här är för jävla jobbigt helt enkelt. För har man då så att säga vikt sitt liv åt, ja, och förespeglar då att man faktiskt förespråkar både det ena och det andra, då vill man ju inte höra talas om Torsten Nothin och hans, ja, vad ska man säga, konstiga postulat om att den svenska befolkningen är dömt. Eller svenska folket skriver han till och med, är dömt att upptäcka att välstånd offras på den falska solidaritet. Det låter ju inte alls bra. Alltså det är allt att verka otrevligt. Det vill man inte känna till helt enkelt. Nej, det är ju så alltså. Mm. Ja, vi får väl se vad det här landar i för någonting. Men det verkar ju i alla fall som att militär och polis inte i någon sån här nämnvärd utsträckning kan tas som intäkt för, ja, vad de har förespeglat sig stå för. Nej. Det verkar inte vara så. Alltså, man avslutar den här insatsen i Mali också. Livgardet åker hem. Alltså. Livgardet har ju hållit på och harvat med det här i 500 år ungefär. Va? Mm. Sabaton har en låt om Livgardet i det här. Och det säger väl en del, och ser man det ur perspektivet av idag så kan man ju undra lite grann vad det här har varit för märklig typ av verksamhet egentligen. Alltså. Mm. Med det sagt är det inte nödvändigtvis så att alla är tappade i samma karaktärsmässiga stöpform. Nej, men en hel del är det nog faktiskt. Det kan man nog faktiskt säga med gott samvete, med lite kännedom i ämnet då, då. Och ja, många tycker ju då liksom att den här Linda Staff verkar vara en obskyr typ som
ja, så att säga, går sängvägen till framgång där. Men är det verkligen så det här? Det verkar inte ta, liksom, det här verkar inte bli någon framgång för henne så tillvida. Hur var det, sa vi då, att härska genom sönder? Det här med skådisar har vi nämnt någon gång här. Frågan är om hon får någon Oscar och Sean Penn i de här sammanhangen nu. Ja, det behöver ju inte vara så, alltså. Han kanske bara hade den att ge bort förresten. Som han gav till Zelensky, tror jag det var. Han förefaller ha lite med olika saker att göra också. Jag vet inte. Men han kanske spelar på samma sida som Linda Staff. Det vet vi ju inte riktigt. Men som sagt, vi har sagt det rätt många gånger. Att det kommer ju bli så att det kommer klara sig ut. I just den verkligheten. Vem som har spelat vilken roll med vilket syfte. Och det tror jag man ska faktiskt hålla ganska högt i minnet just nu. Alltså. Mm. Det tror jag är ganska bra, alltså. Och ja, går det så går det. Kanske det som sagt har varit i säck innan det kommit på sig. Det vet vi ju inte riktigt, alltså. Ja, lite sådär, va. Och det här med ja, de här bolagen. Det kom ju internationella medier då till och från nu. Så kommer det ju massa sådana här saker som vi har pekat på. Borde faktiskt komma upp. Liksom, ja, hur det här sitter ihop. Man kan inte bara ge sig på Big Pharma då, sådär på ett enskilt bolag och sådana här grejer. För det sitter ihop med en massa andra bolag i andra sektorer och sammanhang som spelar roll för länder. Det är ju det som är problemet med det här. Det är det som är problemet det här. Att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis kan lägga sig i Kinas inre angelägenheter. Verkar ju på något vis, och det är en makt som är långt mycket större än vad svenska statsmakten och regeringen klarar av att presentera. Eller prestera kanske till och med, ska vi säga. Det går ju liksom inte. Kanske de som motverkar den djupa staten har tänkt på det. Eller? Ja, kanske. Ja. Snön faller och den djupa staten med den kanske. Ja, verkar ju lite sådär. Det är ju lite, ja, väl tilltaget i alla fall, helt säkert. Och det här är ju någonstans så att det är lite stort att greppa för många. Men behöver alla förstå det här då? Nej, gör de inte. Det gör de inte. Det får tas efterhand så. Det får tas efterhand. Det behöver vara en kärna på 3% ungefär som lyckas dra med sig 17% och vi är någonstans där nu. Alltså, så att det totalt blir 20% och då är det som det är. Alltså. Då står en stor samhällsomvälvning för dörren, och det gör det nu. Alltså, det är ett paradigmskifte. Det är ett paradigmskifte. Vi har ju levt i en slags stenåldersmentalitet fram till nu. Alltså den filosofiska materialismens tidevarv som nu går till sitt slut, vägs ände. Alltså vi måste nu bli mer intellektuellt, emotionellt orienterade. Alltså vi måste ha en mer utvecklad syn på våra egna känslogrundande värderingars reala värde, alltså förhållande till verkligheten. Alltså. Många tror ju till exempel på Gud. Och det är helt okej, man får tro på vad man vill. Alltså. Men en bra förutsättning, det borde ju rimligtvis vara då att man har klart för sig vad det här begreppet är för någonting. Alltså. Annars kan det bli lite tokigt. Och om man tänker sig som regeringsformen 1.1 där och all offentlig makt utgår ifrån folket, då måste man väl säga så här att ja, okej. Men folket, vad är det för någonting då? Exakt. Vad börjar och vad slutar det liksom? Är det alla som vistas inom den geografiska ytan, eller är det alla som, vad är det för någonting? Vilka är det urvalskriterier eller för att sortera under det begreppet då? Man kanske inte ens sympatiserar med den här terminologin som används i de här lagtexterna då. Man tycker det verkar helt idiotiskt, alltså. Det verkar mest
ämnat att skapa förvirring och göra folk osäkra. Mm. Kan det vara så jävla illa? Att språkvården har tagit fäste i allting som... Ja, det verkar gå igen alltså. Det verkar gå igen. Det är ju lite sådär alltså. Och den ena skandalen avlöser den andra. Och den här soppan då med EU-topparna då som torskar för korruption liksom, och tagit stålar av Qatar. Jag vet inte, är det liksom någon sån här, är det någon höjdare det kanske? Är det någonting bra eller? Den här nuvarande formen och tappningen på det här EU, det verkar väl mest, förefaller i alla fall vara mest, ha det syfte att det gynnar de här globalistiska vinstmaximeringsintressena. Som dessutom förefaller ligga bakom skapandet av den här EU-konstruktionen. Mm. Kanske någon har läst någonting om det här någonstans. Kanske någon börjar förstå att det här, så här är inte klokt. Så här kan man inte ha det. Det är ju ett gammalt CIA-projekt. Så att, hur var det med den där CIA egentligen? Det som växte fram ur det här OSS. Alltså Office of Strategic Services. Ja. Mm. Det fanns någon chef där i Europa då, under andra världskriget tror jag. Allen Dall. Delägare i Sullivan Cromwell. Den advokatbyrån som Wallenberg eller Investor nu, Ericsson, anlitar. Ja. Josef Tsai kom därifrån också. Ja, ser man på, ja. Det verkar snudd på snitslad förståelsemässig bana alltså. Det verkar ha funnits en hel del säckar alltså med små påsar i. Delar ut som presenter lagom till jul. Det blir jul och minnas tror jag vi har sagt alltså. Och sen verkar den här lockerbyggprylen komma upp också. Det vet inte, var inte det lite konstigt med den här FNs vice generalsekreterare Bernt Karlsson där. Som påstod att han var en av fem, alltså fem personer. Som visst vilka och vilka intressen som mördade Olof Palme. Men sen störtade det där. Men nu verkar man på något vis ta upp det igen. Och nu ska väl han som har gjort den här bomben uttalas. Fast hur var det med den där bomben och Malta där tror jag va? Och var det någon Mifsud där också? Fanns någon Josef Mifsud där va? Tror jag. Och någon artikel där framkom det någonting med den här... själva tändmekanismen till det där, jag vet inte. Vad konstigt. Tänk så konstigt alltså. Jag tror att det har lite med Bofors att göra, jag tror att det har med Telub att göra till exempel. Jag tror att det kan ha med Robot 70 att göra. Och de här grejerna, ja. Det är ju lite speciellt alltså. Och det är ju tråkigt alltså. Om man säger så här, EUs utrikeschef Josep Borrell kommenterar på måndagen den misstänkta muthärvan i Bryssel, skriver AFP. Det är ja, sannoliken väldigt, väldigt oroande nyheter. Det rör sig om mycket, mycket, mycket allvarliga anklagelser. Det är ju samtidigt som Leif GW säger att ja, det här kan ju aldrig gå väl alltså för polisen. Det här kommer sluta illa. FGV, han känner inte han till det här med promemorian som låg i Carl Perssons kassaskåp. Ja, snus är snus och strunt är strunt. Antingen det befinner sig i polisiära promemorier eller i politikers munnar va? Ja. Sa visst Olof Palme, ja. Just det, så var det. Det verkar hänga ihop allting där. Det är konstigt. Irlands utrikesminister Simon Coveney kallade uppgifterna skadliga och hans tyska motsvarighet Anna Baerbock varnade för att det kan äventyra Europas trovärdighet. Ja, så verkligen tänka sig. Det var väl oväntat. Ja,
Det är ju konstigt. EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen kallar anklagelserna för ytterst oroväckande. Har de något på känn? Gör de saker kanske rent av under en ganska så distinkt regipiska? Säckar och påsar. Den nysvansade katten dansar polka på deras ryggar, skulle man kunna säga. Myteriet på Bounty kanske var någonting åt det hållet. Ja. Captain Bligh. Ja, den belgiska polisen beslagtog över 6,5 miljoner kronor i en razzia på 16 olika platser i fredags enligt BBC. Fyra personer greps, en av dem EU-parlamentets vice talman Eva Kaili. Hon har stängts av från sina uppdrag och fick på måndagen sina tillgångar frysta i hemlandet Grekland. Ja, det där var lite speciellt alltså. Det verkar vara som att det har med Qatar att göra. Tänk om de bara inte bara mutat FIFA och EU. Jag vet inte. Det verkar ha pågått ett projekt, alltså, om jag ska vara ärlig, som går liksom ut på att visa, exponera den här korruptionen. Om vi tar ända ifrån vår egen polisiära Matahari där till Qatar. Det är lite olika skala på verksamheten sådär. Men det är ändå samma tema. Det är det här med moral och karaktär. Vad är det värt? Egentligen då. Att hålla på och snacka en massa grejer om samhället hit och dit alltså. Sen leva, ja, som varje dag var den sista. Roffa åt sig allt som bara går. Och sen snacka om hållbarhet. Långsiktigt. Ja, det verkar jättekonstigt alltså. Börjar folk att genomskåda det här? Jag skulle tro det faktiskt. Jag skulle tro det. Ja. Det är väl därför som den djupa staten sitter där de sitter nu. De har kackat eget bo och nu har de det ända upp till näsborrarna. Och bakbundna är de. Ja, det ser ut med fotbojer i botten också. De kommer ingen vart. De har inget val. Det verkar vara kul sits alltså. Så där. Föga avundsvärd skulle man väl kunna säga kanske. Och ja, och det är väl möjligt att Ursula har lite annan skit att tas med också, det här med, ja, tala om vax och sånt där, kan vara så. Men då är det ju nästan som man undrar om, är hon helt jävla tappad eller? Är hon verkligen så korkad? Va? Och som sagt, man undrar ju lite, hur fan kan det gå så här alltså? Som sagt, det har gått klart länge, det har det gjort. Alltså, vanans makt är stor, vanans makt är stor. Så är det. Men vad fan alltså. Hade de verkligen inget annat val? Det verkar inte bättre alltså. Tråkig historia helt enkelt. Vad händer när tjänstemannansvaret införs på nytt i Sverige i dagens juridik? Och skrivet av en Mats Lönnerblad, författare och skribent i finansrätt. Och om jag inte missminner mig så är väl den här insyltad lite grann i det här. Att han, bankföreningen också, jag tror det var 100 år sedan jag höll på med det där. Så jag tror att jag känner igen namnet därifrån. Men ja, som man säga egentligen, när tjänstemannansvaret är ju självklart en viktig del i det här, men samtidigt som i hans fall då, så ja, skribent i finansrätt. Ja, men han har väl ändå inte skrikit lungorna ur sig över skuldmätarnas roll i det här, det tror inte jag. Jag kan ha fel alltså, det säger jag inget om, det kan jag absolut ha alltså, men skuldmättaren vet jag aldrig om han har nämnt. Om det är han alltså. Bankrättsföreningen där. Men det kanske inte är. Men oavsett så känner jag inte igen namnet i samband med begreppet skuldmättnad. Det är jag i alla fall helt säker på. Ja. Det har han inte torgfört i någon stor utsträckning. Så han blev känd för i alla fall. Som foliehatt eller konspirationsteoretiker. Eller antisemit. Eller nazist. Eller vad man nu brukar bli kallad när man håller på med sånt.
Konstigt, konstigt, konstigt. Det verkar gå igen. Det verkar gå igen alltså. Ämbetsmannansvaret som den dåvarande statsministern Olof Palme avskaffade 76 framhöll både statliga och lokala tjänstemäns ansvar för sin myndighetsutövning. Den som missbrukar sin ställning eller försummar sina åtaganden kunde ställas under straffrättsligt ansvar på ett mer långtgående sätt än vad som är möjligt med dagens regler. Ja, och vad säger det då? Var det meningen då att man skulle ha ett mer långtgående sätt, eller var det meningen att man skulle ha ett mindre långtgående sätt? Det är ungefär som det här med kreditavregleringen. Man hör nästan på ordet någonstans att det handlar om att avreglera begränsningar för kreditbildningen. Mm. Och om bankerna i sin tur då tjänar mer pengar på att ha ett allmänt betalningsmedel i form av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, så kommer de förmodligen någonstans att göra övervägandet och faktiskt se till att det blir så för att tjäna på det. Mm. Det är snudd på som man skulle kunna så att säga anmäla banken om de inte gjorde det. Man skulle nästan kunna säga att följer de inte aktiebolagslagen verkligen om det här går ut på att generera vinst till ägarna. Jag tror att det är så. Men det kan ju vara fel det också såklart. Alltså. Allvarliga tjänstefel i våra domstolar är dagens regler för tjänstefel. Beivras inte som de borde heller. Nej, vad konstigt alltså. Det betyder att domare som inte följer lagens bestämmelser och lagar inte straffas. Nej. Statliga tjänstemän som missbrukar sin ställning och de lagar som omfattar deras verksamhet inte heller straffas för sina försyndelser fram till nu alltså. Och därför måste straffansvar i förhållande till vilka fel som begås och konsekvenserna av dessa fel beivras på ett helt annat sätt än vad som sker i dagens Sverige alltså. Ja, man kan väl säga att det har framförts vissa förslag, men det verkar inte vara så populärt av någon anledning. Vad kan det bero på möjligen? Det mesta är ju lite snömosigt och fluffigt i de här meningarna. Mm. Eller i de här avseendena. Mm. Det här med att börja sluta ett folk liksom. Det är ju portalparagrafen. Det är konstigt alltså. Det är lite som Gud. Ingen vet vad det är. Antingen tror man på den eller tror man inte på den. Vad är det man tror på då? Ja, det är ju ingen som kan säga ens. Det finns ju ingen entydig definition på vad det där är för någonting. Kan man skylla på det där? Jag tror det var så här. Ja, då är i alla fall uppsåtet helt borta alltså. Jag trodde att det var så här. Jag tror det. Jag tror fortfarande. Men du vet inte vad jag tror. Jag tror vad jag vill. Ja, det är ju så. Mm. Så det där vet inte jag om. Jag tycker det är en så här riktig stabil grund i vad som ska föreställa vår rättsordning. Jag är inte säker. Jag är fruktansvärt osäker faktiskt i sammanhanget. Ja. Och jag vet inte, domstolsbeslut i både brottmål och tvistemål i olika instanser och myndighetsutövning handlar ju om den verkliga människan och människors verkliga liv alltså. Mm. Men ska man verkligen hänga upp det på sådana här subjektiva godtyckligheter alltså? Är det rimligt? Eller är det inte rimligt? Och varför har vi gjort det ändå? Vad kan tanken vara bakom det egentligen? Lagstiftarens mening, det undrar man ju vad den är. Kunde de inte förstå verkligen att det här, vad skulle bli liksom händelseutvecklingen eller den sekventiella utvecklingen i det här? Vad skulle bli fallet? Hur skulle det ens någonsin kunna bli något annat? Det är ju det som är så konstigt hela tiden. Det kommer tillbaka, det kommer tillbaka, det kommer tillbaka alltså. Ja. Och jag vet inte om jag tycker att vad är det som är något att ha i det här alltså? Det är ju mycket speciellt alltså, alltihopa det. Och nu framförallt då kan man ju säga att när det gäller Amerikas förenta stater då, så det är ju en helt annan fråga för dem i det här. Och därför är ju så att säga, och om man tappar bollen där, alltså, eller problemformuleringsinitiativet för att motverka den djupa staten, då kan man säga så att då sitter vi lite grann i hissen själva helt enkelt. De där hissarna som numera inte går så här i dyrtid för elen. Va? Mm.
Men vad är det där för någonting då egentligen? Vad är det där för någonting med elen? Ja, ja men det är produktionsled och det är konsumtionsled. Och så är det den där jävla ledningen då med en säck i mitten där som pyser och puffar och gör saker helt enkelt. Men ingen vet riktigt vad den håller på med, verkar som. I alla fall vill ingen förklara vad den håller på med. Utan det är svepande glidningar och hej och hå alltså. Mm, och vi ska stilla tigande köpa det här budskapet från överheten. Lite grann som Riksbankens verksamhet, vi kommer tillbaka till den. Ja, vi gör ju det alltså med koppartaken och kopparmynten och hur man fick den svenska befolkningen tycker man jättefin i det att slippa bära runt de där. Mm. Ja. Johan Palmstruch. Mm. Första banken där alltså. Mm. Så var det Riksenständers bank. Ja. Mm. Blev det liksom statlig det där? Ja. Mm. Ja. Jag vet inte. Det är mycket, mycket speciellt alltså. I alla fall. Och att man gör sig till tolks på det här viset nu då. För det här, ja. Är det vändningar under galgen? Varför har man inte tagit upp det här att det är ovillkorligen på så vis att till slut blir skuldmassan ohanterlig eftersom det finns ett tillväxtkrav som växer med tiden. Allt snabbare. Och efter skuldmättaren så är den här ovillkorligt exponentiell alltså. Mm. Vi lånar för att betala räntekostnader. Mm. Ja, det är ju lite sådär. Kan man ju säga. Det är en fantastisk dag det här. Så här innan jul och innan Lucia. Mm. Jag tänker vilka tider det var. Ja, det är den glada ungdomens dagar på 80-talet. Där, ja. Ja, ja, Lucia var en speciell tillställning. Jag får som att säga, de fragmentariska bildminnen man har kvar ska ju tilläggas också. Det var väl lite av temat på det där då på den tiden. Alltså. Och det var ju fullständigt vanartigt. Ja, vad ska man säga, farmor hon undrade vad som, hur det stod till liksom. Hur stod, är det fatt där? Ja, varför håller du på så där för liksom, med Lucia liksom? Och berättade någon sedelärande ja, historia om det där då. Så där, ja. Ja, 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 men då var det party liksom. Så där, ja, det var ju liksom så. Ja. Och ja, det var i alla fall lite glädje då på den tiden med den här Lucia-tilldragelsen på det sättet. Och i andra som inte är glada då, tror jag i alla fall, de här bottarna, men de kan ju kanske inte vara glada i den mån de är så att säga datagenererade. Mm. Och utgår alla de här bottarna som finns då på Twitter, till exempel från Twitter? Det är ju frågan det alltså. Mm. De där kan ju öppna konton lite här och var, eller har gjort då via datorer och sånt så här. Mm. Kanske Facebook blir drabbat. YouTube blir drabbat. Dagen till ära så här i glädjens tid. Ja. Nu är det jul igen liksom. Mm. Eller hej tomte gubbar kanske så. När det är Lucia då. Mm. Ja, ja. Mm. Och deras IP-adresser då kommer bli kända. Mm. Eller rättare sagt. De har varit kända hela tiden, men nu har man så att säga en statuerad förklaring till varför det blir som det blir. Alltså, det är nu först när Elon gör det han gör. Ja, man går inte heller snitslad bana för någonting som faktiskt har varit känt länge då, från den sida som, eller för den sida som motverkar den djupa staten. Mm. Ja, tänk hur det kan bli alltså. Tänk så det kan bli. Ja. Fantastiskt. Fantastiskt. Jaha. Och som sagt, lite humor måste man ha för att överleva. Det är faktiskt så. Det är räddningen. Det är faktiskt stant sådär. Och en annan typ av räddning, det är ju det här som en sån individ som Anna Borg, vd och koncernchef för helstatliga Vattenfall, håller på. Hon tänker mycket på att rädda sin personliga ekonomi. Alltså hon sitter också i styrelsen för FAM då, familjen Wallenbergs förvaltningsbolag. Alltså, och ja, som jag själv brukar uttrycka saken, så känner ingen
någon annan i de här sammanhangen. Det har aldrig gjort faktiskt. Det är helt oförvitliga moraliska karaktärsmässiga överväganden som ligger till grund för allting som sker i vårt samhälle. Sen att de torskar i parti och minut för precis allting. Och en sån jävla gnölig yoghurtsäck som Leif GW sitter och säger att det slutar tråkigt för polisen, ja. Men han skulle väl kunna säga så här att det är ju vad som rättmätigen tillkommer den verksamheten i så fall. Om det slutar i det. Eller hur fan menar han liksom? Ni menar att han ska inte göra någonting åt det då om det är så jävla illa? Hur tänkte han då? Eller? Jag vet inte, men han är ju liksom kanske lite grann exponenten för svensk lynnesart i så motto. Faktiskt. Mm. Han har liksom ingen överdriven fantasi. Man skulle väl kunna säga så här att med hänsyn taget till de ekonomiska förutsättningar han har tillskansat sig i det här så kunde han ju utan tvekan ha gjort en större insats för folkbildningen i landet. Och då menar jag inte att liksom sitta och päsa med den här Kvartoft eller vad hon heter. Pusta och frusta och flytta magen från ena benet till det andra och allt vad han håller på. Känns inte så där alltså. Man kan för övrigt inte bli dömd för att ha bil i handskfacket. Det kan man inte bli, det hävdar han med bestämdhet när vi har haft lite konversationer sådär. Och det kunde man ta med fan visst då. Det kunde man absolut bli. Och det vill han inte höra talas om. Och hennes månadslön är ju ganska blygsam i och för sig då. Och den rör sig om 1,3 miljoner i runda slängar i månaden. Det är lite fantastiskt, men hon har inga som helst kopplingar till Investor och familjen Wallenberg. Nej, men det är ju klart att och förmodligen inget inflytande i Vattenfall heller då. Nej, jag vet inte. Alltså, jag kan missuppfatta det här totalt. Men det känns lite så där alltså. Ja. Och det gäller ju att spara på den här elen nu så hon får råd till sin lön då kanske. Eller jag vet inte hur det hänger ihop riktigt med den här säcken mellan producentled och konsumentled. Alltså, vi får ju inte öppna kylskåpet och så vidare. Det här är mycket sånt där nu. Det är mycket så här och då är det många såna arga faktiskt som har öppna profiler som tycker till här nu. Det är ju konstigt alltså. Har de dåligt samvete för något eller försöker de kompensera eller försöker de förhindra det som ovillkorligen kommer i alla fall? Jag vet inte. Jag undrar. Ja, och polisen verkar orolig på många håll nu. Det tycker jag verkar konstigt. Vad är de oroliga för? Behöver väl inte vara oroliga om de har gjort allt som de ska. Rent samvete är bästa huvudkudden, sägs det ju. Varför så fientlig när någon ställer frågor? Den här fientligheten verkar ju jättemärklig. Fast å andra sidan kan man ju säga så här att ja, om fisken börjar ruttna från huvudet och lövkjossan där, vad heter den? Löving. Beter sig som man gör alltså. Då förefaller ju risken rätt så påtaglig att så att säga, om vi tar exemplet baseballligan som är en bit under då i den schatteringen eller kategorin då. Så det här verkar kunna hålla på en bra stund alltså. Det är lite bakvänt att många människor tror då att det här börjar nerifrån. Det gör det ju inte. Men som sagt, när det gäller polisiär verksamhet, i alla fall i Stockholm då, så var det väl lite annorlunda förr ändå. Det fanns ju folk med både moral och karaktär på ett helt annat sätt. Så var det liksom. En del var, satan och mig, rättskaffens allt igenom så vitt gick att bedöma. Och sen var ju såklart regelverket lite annorlunda på den tiden, så det var ju inte allting som var lika förbjudet som det är idag va? Men ändå, alltså, så kan man väl säga att det var annat. Och i några avseenden så var det ju faktiskt bättre. Folk hade så att säga en det satt en större prestige i att vårda sin vandel och handel, alltså sin moraliska gärning
helt enkelt. Mm. Det var mera viktigt i samhället. Och, men på något vis kan det verkligen ha gått i den här utvecklingen då som vi har nu. Med mindre. Mm. Alltså det går inte så att man är korrumperad högst upp och sen så börjar de nedanför upptäcka det här, så vill de då så att säga, om då nitar och sätter vi dit den här jäveln liksom. Mm. För så är ju liksom inte tågordningen särskilt ofta. Det ser vi ju inte prov på överhuvudtaget. Mm. Det är ju det som är så konstigt. Varför ska Mata Hari då, om vi, oavsett om hon är Mata Hari eller om man bara är Linda Staffa. Mm. Det är ju konstigt det där. Varför ska det behöva, varför är det här första gången, eller har det hänt förut, eller sätter man till dit chefen för korruption om man ser det? Mm. Det gör man tydligen inte. Mm. Jag tror det verkar på något vis peka på att problemet ligger mycket mer i oss själva än vad vi är benägna att erkänna. Inte minst för oss själva. Mm. Det är ju ingen som vill tro att man är ond. Mm. Det är ju inte det. Alla vill ju tro att de själv är goda. Självbedrägeriet är inte så lite utbrett. Inte så lite. Allt och för det ska jag tacka också för det här. Det var ju väldigt populärt det här med att börja tala om det här med Sigmund Freud och hans projiceringar. Ja, men hans projiceringar lite grann. Det är det jag vänder mig mot, det här med så att säga, ja, moralisk idealism eller vad man ska säga då. Eller den inte så framträdande moralfilosofiska genialiteten då, för att vara lite mer syrlig i uttrycket då. Ja, och USA och Centcom meddelar att två ISIS, vi hoppar ordentligt här, men ändå vet vi ju att det är precis samma sak, alltså att två ISIS-befälhavare dödades över natten i en helikopterburen räd i östra Syrien. Och det, vår första reaktion på det är naturligtvis att ja, en av de här var ledare inom ISIS syriska ledarskap, och vi får ju hoppas då att det inte var någon av de här som hade blivit mutade då av Ericsson till exempel, som plägar muta ISIS i tid och otid, kanske mest i otid faktiskt. Ja, det är vad det verkar. Mm, det får vi hoppas. Mm. Men konstigt då liksom att amerikanerna dödar de här. Visst, det handlar ju inte om länder sådär, nej. För man motverkar alla länderna som har så att säga en, ja, en del av den djupa staten inom sig. Mm. De får ju göra det nu, bekämpa den djupa staten, annars så blir det här väldigt tokigt. Mm. Och den koordinationen verkar ju faktiskt genomarbetad, ordentligt genomarbetad faktiskt. Ja. Ja, det är lite udda faktiskt det där, rent ut sagt. Det får man nog säga. Och ja, förtroendet ökar naturligtvis ytterligare för bankverksamheten. Inte nog med att det var katastrof i lördags då med Melodifestivalen, höll jag på att säga, men den andra eländesföreställningen alltså. Mm. Nobelmiddagen där, ja. Mm. Men det blev ju inte så bra för bankerna där alltså. Och Nordea har då lyckats med konststycket att man har dragit beloppen dubbelt, alltså två gånger. Och ja, ett antal kunder hos Nordea som har fått förköp som har gjort sedan 8-10 december har dragits två gånger alltså. Och de är dubbelt bokförda, men har man inte dubbel bokföring alltid? Jag vet inte. Ja, men i alla fall kanske det menas så. Ja, både som köp och reservation då. Ja. Säger Henrik, det är väl presskommunikatör på Nordea. Mm. Och det är tekniska problem i det här. Mm. Men sånt borde ju få folk att vakna till lite grann och tycka, det här verkar ju fel. Mm. Det verkar ju vara liksom, det går igen överallt i samhället. Det är inte polisen så är det banken. Det är de här riktiga grundpelarna. Samhällets ryggrad. Tänk vad märkligt. Egentligen alltså. Det är jättekonstigt alltså.
Jaha, och som sagt, det här med Linda Staaf, det är en åklagare som inleder förundersökning om tillsättningen av Linda Staaf i det här. Undra om hon är geofensad. Ja, i så fall så vågar man väl nästan säga att det här liknar lite grann Sundsvalls kommunstyrelse och Skifö. Vi kommer tillbaka till det. Men det här med att dela ut en halv miljon runda slängar så där för när åklagare och polis har inlett förundersökningar. Vet fan, inte ens i Sundsvall tror jag. Kan de inte titta varandra i ögonen på någon dag i veckan i alla fall. Ja, det där är konstigt. Alltså, men det vore ju förargligt om Löfvinga snackade en massa kompisar i det här och så. Tagit råd kanske. Ja, vad fint det skulle bli. Men så skulle ju aldrig någon göra, och speciellt inte om Linda Staaf egentligen är, vad ska man säga, en akronym för Matahari, eller vad säger man, nej. Ja, men ni förstår. Det där skulle ju kunna bli hur smaskigt som helst. Lite som Leif GW säger, det här slutar inte bra för polisen. Nej, det kan man säga. Det verkar ju otroligt konstigt faktiskt. Ja. Det blir väl tokigt kanske. Jag vet inte. Och som sagt, det här med att civilisationen bygger på samarbete. Det är liksom, bygger inte på krig, eliminering, konkurrens på det viset. Alltså. Det gör ju inte det. Och många hävdar ju liksom, utan konkurrens blir det ingen utveckling. Alltså inte. Det är konkurrensen, alltså utslagningen som grejerna. Alltså. Varför, hur kommer det sig då att det inte blir mest utvecklingen än den helt fria konkurrensen? Det vill säga när man slår ihjäl varandra. Det fria kriget helt utan. Varför blir det inte mest utveckling då för om det är på så vis? Hur kommer det sig egentligen? Jag förstår inte den här funktionen riktigt som man anför gäller. Det är ju konstigt alltså. Vi ska ha konkurrens på något vis, men vi ska samtidigt ha begränsningar i de här avseendena. Är det bra nu då när de här globalisterna inom djupa staten kontrollerar allting som nu? Har det varit bra? Ja, någon hävdar ju att det var väldigt stor nytta för Sverige på det här viset. Ja. Om det stämmer i verkligheten. Ja. Så lite nästan bara. Och det här är ju liksom naturen däremot så bygger ju på konkurrens i så mått. Där äter man upp varandra i godan ro. Men riktigt så kan inte vi hålla på människor emellan. Då tappar vi ju liksom lite det här av att vara människa. Mänskligheten i oss blir lite tillkortakommande när man börjar med kannibalism och så här. Och det är inte många som är för det. Men jag menar, i dagens ska man säga, näringslivsmässiga klimat så borde det vara jättebra alltså, med kannibalism. Det borde ju vara ett jätte, liksom, värsta plusset. Det blir ju oerhört mycket mindre slitage på miljö och klimat då. Men det är ingen som röstar för det alltså. Inte ens svenska svin röstar för införandet av en andra julafton, märkligt nog alltså. Resonemangsmässigt så kan man ju se det i konsekvensens förlängning, men nej. Så det är inte så konsekvent hela tiden heller. Men som sagt, det här är långt ifrån en mänsklig paradgren då, fortfarande. Och som sagt, naturen är den grundläggande förutsättningen för mänsklighetens existens också. Och även för civilisationen. Så alltså. Det är ju det. Men det handlar ju någonstans om att vi måste vårda oss själva och vår utveckling med omsorg. Vi måste tänka till. Vad är rimligt och varför är det på så vis? Det måste finnas en strategisk planläggning, och då vet jag ju att alla himlar med ögonen och suckar då och tycker att det fattar väl att det kan. Men alla behöver ju inte ens. Nej.
De flesta är nöjda med bara att leva sina liv så där. Det många är ju det. Men det gäller ju fortfarande att de här liven levs i en riktning som inte är som den har varit hittills. Vi måste ta ett steg alltså. Från att bli filosofiskt materialistiskt orienterade till att bli då intellektuellt, känslomässigt eller emotionellt orienterade i det här. Vi måste förstå att vi kan inte ha samma känslomässiga värderingsgrunder efterhand som informationsunderlaget förbättras eller förändras. Så är det bara. Men det där är inte så lätt för alla att ta till sig faktiskt. Men det handlar lite om det här med abstrakt tänkande. Det går inte att ta på de här tankarna på det viset. Och det närmsta vi kommer att kvantifiera det här på något vis, eller precisera eller avgränsa det på något vis, det är ju liksom att sätta ord på det. Och kan vi inte ens bemöda oss att försöka att sätta ord på våra tankar, då är vi tillbaka där den här diskussionen om relationerna som bygger på kommunikation befann sig i förra myset alltså, fredags. Det är ju det alltså. Man måste lägga sig vinn om att försöka sätta ord på sina tankar. Det går inte annars. Det är jättesäkert alltså. Och det blir ju lite lätt tokigt då människan får för sig att konkurrera med naturen och så. Det här med att liksom åsidosätta naturlagar på det sättet. Möjligen inte alltid helt begåvat alltså. Kanske mera sällan. Så är det ju. Jaha, och historia är en samling lögner. Några har kommit överens om, sa Napoleon Bonaparte en gång i tiden. Och vad som det ledde fram till var Napoleonkrigen naturligtvis. Och det blev någon form av någon konferens där, va? 14-15. Var det inte det? Jo, det var det. Det var någonting med neutralitet sen också där, tror jag. Då var ju till och med den här San Marino också, va? Förutom Schweiz och Sverige alltså. Just det, ja. Så var det, ja. Var Wien, va? Det var ju det. Kongress var det, ja. Ja, mycket speciellt alltså. Historia är alltså en samling lögner. Alltså, och det fanns till exempel jägar- och samlarsamhällen som skapade städer utan att gå igenom jordbruksfasen. Förra året kom boken The Dawn of Everything ut på engelska och skapade omedelbart debatt. Boken är skriven av arkeologen David Wengrow och antropologen och anarkisten David Graeber, känd för både sin politiska aktivism inom Occupy-rörelsen och böcker som Skuld och Bullshit Jobs. Det där är ju, det kommer på svenska också just nu. Det kanske är någonting som de slår ett slag för i det här, och det är, kan man ju tycka då, om nu i och för sig Occupy-rörelsen är ju ytterligt sådär tveksam, och den var inte bara lite infiltrerad, ska man säga. Jag kommer ihåg det, man höll tal 2010 någon gång på Sergels torg faktiskt, när det här höll på. Och det får man ju säga, var ju varenda jävla kändis från etablissemanget som ska företräda eller föreställa var någonting värd sin moraliska karaktär, alltså. Men hej och hå, alltså. Men det må ju vara som det är med den saken, för det här behöver ju inte betyda att, det här står ju alltså i Aftonbladet nu, och det i sin tur kommer ju naturligtvis att göra att utvecklingen går betydligt mycket snabbare när man gör torg för den här typen av frågor alltså. Och som sagt, den här släpper in frisk luft i stängda rum och vidgar synfältet både bakåt och fram i tiden alltså. Det är ju konstigt att man propagerar för sånt liksom. Ja, det handlar om frihet. Ja, den att röra sig fritt, den och vägra lyda order, och friheten att själv få definiera sina sociala relationer.
Borde vi inte ha en ambition att ta de här friheterna tillbaka? Ja. Det där är ju konstigt alltså. Ja. Det där är mycket märkligt att man kommer med det här nu, får man nog säga. Just i den här tiden alltså. Ja. Det är ju så. Men det kommer nu i alla fall. Man kan väl undra om det inte är en tanke bakom det här någonstans. Det ser ut som det skulle kunna vara det, i alla fall. Vi kan definitivt inte utesluta det eftersom det är så här det är. Det kan ju bara ramlat på så här naturligtvis. Slumpa sig som man fick tid alltså. Och det är ju, ja, då är det ju så, men ja, samtidigt så jag vet inte. Från norra Stilla havskustens slavägande hierarkiska samhällen till Kaliforniens mer jämlika gemenskaper med närmast luthersk fokus på plikt och hårt arbete, bara för att nämna ett par exempel. Och de här då hävdar att den europeiska idédebatten och upplysningen påverkades av mötet med dessa ursprungsfolk och deras intellektuella traditioner som fann sin väg till salongerna i Paris i slutet av 1600-talet. Ja. Var det någon annan som var i farten här 1600-talet? Ja, jag vet inte. Men det kan ha varit det. Det kan ha varit det. Och det här med andra civilisationer alltså, som statiska och politiska och outvecklade. När europeerna kom till Syd- och Nordamerika mötte de imperier och strukturer som var produkter av många hundra år av idéutveckling och konflikter och experimenterande. Men ja, det gick som det gick där på något vis. Var det så bra det här då egentligen? Med facit i hand. Alla blev lyckliga och glada. Jag vet inte faktiskt. Jaha. Och när det gäller Fauci då, så verkar Elon Musk tycka då att det här är ju inget vidare. Det här med gain of function och sådär. CRISPR-gensaxen. Det kommer närmare alltså. Allt närmare. Hur går det för Tedros i de här sammanhangen? Ja, jag vet inte. Vi får se helt enkelt. Jag har ingen aning. Inte någon aning. Ja. Och den övervakningsstaten håller på att växa fram här nu. Överallt alltså. Måste vi tänka på det där? Klarar, eller ska vi ha ett liv utan känslor till exempel? Eller ska livet bestå av en väg som... Ja. Betyder att man hela tiden ska ifrågasätta sig själv. Fan. Tänk vad konstigt egentligen att man inte kan berätta samma skämt för sig själv hela tiden och skratta lika mycket. Det är jättekonstigt. Det är verkligen överraskande. Men det är lite så resonemanget går alltså. Ja. Den gamla favorithistorien. Ja, och tyska molekylärbiologer då avslöjar ett koncept med första då artificiella livmoder, ja, i storskaligt alltså, livmödrar, men ja. Och de kan producera en hel massa barn. Fantastiskt alltså. Där kan man säga som den här transhumanismen alltså. Men är det bra det där då? Hur blir det då om vi kan framställa liv på så pass konstgjord väg? Blir det inflation kanske? I det känslomässiga engagemanget. Ja, men ändå kan göra ett par miljoner nya likadana alltså. Jag vet inte. Är det rimligt? Det här med individen, odelbar. Ensam med sin känsloupplevelse. Ja, då börjar man komma liksom dit att, jaha. En farlig mark kanske. Ja, det kan man väl säga. Det är moraliskt högst tvivelaktigt vill jag påstå. Jaha, och...
som vi har pratat om, miljöprövningar pausas för vattenkraften. Varje kilowattimme räknas. Regeringen pausar omprövningen av vattenkraftens miljötillstånd i 12 månader. Och det där är ju lite speciellt. Alltså. Det här handlar ju om, nu har man kommit fram till det, och det vi har sagt hela tiden i det här, att näringsförsörjningen för Östersjön beror ju till stora delar på de här älvarna som är så reglerade. Nu måste man pausa det där. Men han säger ju då, den här experten som uttalar sig, att vi måste ha vattenkraft så. Alltså. Men nu skulle man pausa det här i 12 månader. Men vem vet alltså? Vad hinner hända i andra änden på 12 månader? Kanske de SMR-reaktorerna. Alltså. Små modulära rackare. En del av det där kanske. Det verkar gå framåt också med fusionsindustrin. Den senaste dygnen så har man redovisat att man påstås i alla fall ha producerat mer energi än man stoppat in genom fusionskraft. Tänk om det är så dumt alltså att det finns massor med patent i byrålådorna. Det verkar mycket med det här med materialrätten som verkar gått lite annorlunda senaste dygnen. Ericsson och Apple kom överens då. Man flaggade lite för det och sa att det skulle ske söndag kväll, måndag morgon eller någon. Nu alltså. Vem är det som vill ha pengar av vem egentligen i det här sammanhanget? Men det kom Apple på att det här, vi ska betala så mycket som Ericsson vill ha bara. Så har ingenting att snacka om mer. Eller hur var det där? Är det samma Ericsson som amerikanska justitiedepartementet har fingrarna på? Jag vet inte. Säker. Skulle kunna vara så. Ja, de måste ju göra någonting att de mutar IS i alla fall. Så kan vi väl säga. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Även små försvagningar av elsystemet kan få allvarliga påföljder för elförsörjningen. Därför behövs det nu det här, innan omprövningen fortsätter, en ordentlig analys av vad vårt elsystem klarar av, säger man då. Från miljöministern och Bush då. Ja. Jag vet inte. Miljötillstånd äldre än 40 år omprövas för närvarande. Ett arbete som är planerat att pågå under en 20-årsperiod alltså. Ja. Aftonbladet skriver att miljöorganisationer som Naturskyddsföreningen och Älvräddarnas samorganisation har kritiserat beslutet att pausa omprövningarna. Men det är lite grann ändå, tror jag faktiskt, att det må ju vara så att den här, så att säga, mineraltillförseln då till Östersjön blir då fördröjd lite grann. Det kan det vara. Men frågan är om inte det är, måste åtminstone finnas folk kvar som kan göra någonting åt situationen, som får tänka på liksom vad som är det större perspektivet egentligen. Vad ska verka vägledande och när? För vem i det här? Och det verkar ha varit säkert när han kommer på sig. Big time. Hela tiden alltså, i princip. Ja, spännande alltså. Och det här med skyddsmekanismerna för konstitutionen alltså. Som sagt, det kommer ju fram det här med att Twitter har lagt sig i då. Och det här med att få bort Donald Trump och lägga skulden på honom för det här med 6 januari och den skuldbeläggningen där. Jag vet inte, men och amerikanska högsta domstolen som inte vill ta upp det här då. Man måste ju säga att om inte tidigare så senast då i alla fall, så måste väl rimligtvis skyddsmekanismerna för konstitutionen börjat verka mer öppet. Det måste nog ha varit så ändå. Jag menar, det var det sista försvarslinjen alltså. Och sen bara, så var allt lugnt alltså. Jag tror faktiskt inte det. Det tror jag faktiskt inte på. Nej, det behöver man faktiskt inte göra. Och
Ja, och om man nu inte har fattat att det här handlar om folkbildning, ja, då kan man ju dra vilka jävla slutsatser som helst såklart. Alltså, man får ju försöka lyfta sig lite grann i det här. Alltså. Mm. Ja, och om ekonomi styr politik och inte ens banker klarar sig utan en telekominfrastruktur samt kraftproduktion som Investor Wallenberg kontrollerar. Ja, men som sagt, ja. Det är liksom här med att Wallenberg ska vara med på ett hörn. Men annars kan man ju säga så här. Någonting har man ju från Investor och Wallenbergs sida gjort alltså. Mm. Sen vad det här blir på slutet det, i deras omsyn, ur deras perspektiv, det ska vi nog låta vara osagt alltså. Mm. Men att de är under kontroll, det är helt säkert. Det är helt lagt i sten nu. Mm. Jaha, och ja, det här med AI där alltså. Mm. Jag vet inte. Är det bra eller dåligt? Det beror mycket på vem som kontrollerar det, helt enkelt. Mm. Målsättningen för den här artificiella intelligensen, ska den jobba för egen nytta eller för allas bästa? Det är en rätt så bra grej alltså. Mm. Men det är ju det att egennytta ingår ju i allas, som beräkningsgrund ingår ju naturligtvis i allas bästa också. Mm. Man tar med det i beräkningen, andra tar inte i allas bästa i beräkningen. Mm. Så det blir mycket mindre. Mm. Ett mindre underlag alltså. Och ja, för att vara lite mer jordnära då ska man säga att det börjar ju bli strålande det här faktiskt. Och Sverige har både vilseletts och pressats för att godkänna en turkisk affär värd flera miljarder. Kan det nu avslöja alltså. Affärspartnern är ett storbolag med kopplingar till Turkiets president Erdogan och Vladimir Putin. Ja, de verkar ha någon form av samarbete de där faktiskt. Mm. Det verkar de ju ha enligt gängse bild på en glob som faller ihop under överinseende av fyra personer. Ja, just det. Sverige är mitt uppe i intensiva förhandlingar med Turkiet om ett framtida NATO-medlemskap. Samtidigt har en annan process pågått, en enskild svensk myndighet där som har hållit på alltså kring Sverige. Om man ska stötta en stor turkisk affär. Det handlar om ett järnvägsprojekt som är högprioriterat av den turkiska regeringen. Myndigheten Exportkreditnämnden har under lång tid diskuterat och utrett möjligheten att gå in som garant för ett lån på drygt 3 miljarder kronor för att finansiera projekt i utbyte mot svenska varor och tjänster används då. Myndighets interna utredning visar på höga risker med projektet. På 6 av 8 punkter bedöms riskerna vara högsta möjliga nivå, bland annat kring hälsa, säkerhet, arbetsvillkor och biologisk mångfald. Alltså, ja. Det är ju lite speciellt. Även antikorruptionsexperten Louise Brown har pekat ut Sveriges tänkta affärspartner som känd för korruption och skatteflykt i miljardklassen. Trots alla varningstecken fick affären grönt ljus i somras av Exportkreditnämndens styrelse så länge ett antal villkor uppfylldes. Alltså, ja, ett av Sveriges krav har varit på den stora turkiska koncernen som heter Renaissance. Men nästan lite likt Renaissance. Alltså. Att man ska lämna Ryssland där de driver flera olika bolag. Koncernens ryska kopplingar har varit orosmål för svenska myndigheter, vilket framgår av en stor mängd dokumentation och e-postkorrespondens som DN tagit del av. Renaissance, vars ägare Erman Ilicak, har nära band till Turkiets president och han har försäkrat Exportkreditnämnden om att koncernen tänker uppfylla villkoren. Detta trots att Ryssland är en viktig marknad för Renaissance som har stått för nästan 40% av deras intäkter. Jag vet inte. Kör de inte runt med Sverige? Jag tror inte det. Ja, kanske. Ja, sådär alltså. Ja, du kanske tror att svenskar är dumgiriga. Jag vet inte. Det är ju konstigt. Dagens Nyheter kan avslöja att Renaissance försökt vilseleda Sverige i den stora miljardaffären. Koncernen har inte alls lämnat Ryssland. Vår granskning visar tvärtom att koncernen satsar på den ryska marknaden och
riskerar rekrytera personal i både Sankt Petersburg och Murmansk i nordvästra Ryssland mitt under landets pågående anfallskrig mot Ukraina. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det där. Alltså, på nätet uppmanade en av koncernens personalchefer människor att söka jobb i Ryssland så sent som förra veckan. En fantastisk möjlighet för ingenjörer inom stålkonstruktion som vill fortsätta sina karriärer i Ryssland, kommenterar chefen i ett i raden av lediga jobb i landet. Alltså, ja, både inlägget och jobbannonserna raderas kort efter att vi börjat ställa frågor i saken. Alltså. Rysslands president Vladimir Putin gav personligen diplom till Renaissance 2019 som tack för storbolagets hårda arbete. Granskningarna visar också att flera av Renaissance-koncernens bolag baserade i Ryssland har fortsatt att lämna in en form av deklarationer till ryska myndigheter under sommaren och hösten. Något som enligt det östekonomiska institutet vid Handelshögskolan bör tolkas som att bolagen är aktiva. Alltså, ja, det är ju på handel, så det måste ju vara liksom så. Både den turkiska regeringen och inblandade banken som ska stå för det lån som Exportkreditnämnden går in som garant för har en månad om att Sverige fullt ut godkänner miljardaffären. I slutet av augusti kunde DN berätta att Turkiet börjat pressa Sverige från högsta ort. En högst uppsatt chef för det turkiska finansdepartementet kontaktade Exportkreditnämnden personligen och ville understryka att det aktuella bolaget har turkiskt ägande. Ja, därför förväntar vi oss vänligen att den svenska regeringen och EKN fortsätter stödja projektet, skrev den turkiska regeringsföreträdaren. Men EKN har fortsatt att ställa kontrollfrågor, något som har fått företrädare för den här inblandade amerikanska storbanken JP Morgan Chase att se rött. DN kan avslöja nu att hur banken, som är en av de absolut största i världen, under hösten har varnat Exportkreditnämnden och Sverige för konsekvenserna om affären inte godkänt. Om detta underlag inte räcker för att möta Exportkreditnämndens krav, så är det, om jag ska vara ärlig, dags för svenska diplomater att förbereda sig på att förklara sig för Turkiets regering om varför man inte godkänner järnvägsfinansieringen, skrev banken till Exportkreditnämnden i augusti. Och i ljuset av det då kan man väl säga så, men det verkar väl inte så bra för NATO-ansökningen. Man kan ju tycka det liksom, men nu har man ju naturligtvis i samma andet också lovat att det har inte med varandra att göra. Nej, jag vet inte. Ljuger de? Jag vet inte. Nej. Ja. Det är alltså som det är där. Det är svårt alltså. Konstigt. Affären har nu pausats från Sveriges sida eftersom Renaissance inte uppfyllt sina villkor. I ett internt dokument från slutet av november som vi tagit del av står att Renaissance brustit i pålitlighet och transparens i sin kommunikation med Exportkreditnämnden. Ja, det är ju konstigt alltså. Men ändå är det så bråttom där och komma med i NATO. Menar man allvar här eller? Ja, det verkar vara en konstig situation, alltså ett märkligt skådespel alltså. Det handlar om opinion. Har man en med sig så kan man göra vad man vill, har man en inte med sig så kan man inte göra någonting. Nej. Ja. Varken Renaissance eller turkiska finansdepartementet har gått att nå för en kommentar. JP Morgan Chase har meddelat att de inte vill ge några kommentarer. Exportkreditnämnden och utrikesdepartementet har tidigare förnekat att affären har några kopplingar till Sveriges NATO-process. Ja, jag vet inte. Kanske det verkar vara lite av ett val här då som Sverige ställs inför. Vi måste ju tänka på jobben, det är därför krigsmaterielindustrin ska hålla på som den gör alltså. Här är investeringar, ränteintäkter. Sådär ja. Och så har vi det där då liksom. Hur dyrt, eller hur högt är priset för att överge den här inställningen till Ryssland? Jag vet inte, det kanske är dyrt, kanske är billigt, jag vet inte. Med tiden blir det allt billigare, skulle jag vilja påstå.
Till slut kanske man betalar från svensk sida bara för att vara med. Kanske stå på knä och be dem att köpa en billig diesel. Jag vet inte, vi sa det för 100 år sedan, men inte kan det väl bli så ändå. Alltså. Och EU stabilt och NATO ännu mer stabilt. Mm. Ja, det där är ju märkliga grejer alltså. Mm. Ja. Renaissance som grundades i Ryssland har flera gånger utretts för korruption. Renaissance ägare har kopplingar till både Turkiets president Recep Tayyip Erdogan och personer närstående den ryska presidenten Vladimir Putin. Ja. Ja, det där är ju konstigt. Mm. Mycket, mycket verkligt alltså. Mm. Ja, som sagt alltså. Och ja, svenskarna tyngs av skulder. Mm. Samtidigt skenar priserna för ovanligt en skuld i en lågkonjunktur. Mm. Jag vet inte, det är svårt det där med begreppen alltså. Och det leder i sin tur till minskad konsumtion på grund av ett högt räntetryck alltså. Och jag vet inte, ska man hålla på och analysera det här längre ens? Är det värt det? Men om man förstår man den mekaniska funktionen, så den här prosan som de håller sig med. Ja, nej. Förtroendet är borta. Det är bara så. Det är vansinnet som talar. Om man lägger mer tid på det. Det är intellektuellt dött. Och det är lagt i sten att det är på så vis. Och många är ju naturligtvis väldigt, väldigt ledsna och upprörda över situationen. Och som sagt, det här med att avväpna väst alltså. Och de här lagren av militär materiel alltså. Mm. Vad det blir för tokigt det där alltså. Så dumt alltså. Mm. Man börjar erkänna det öppet från EUs sida. Har det inte blivit något fel då någonstans i det här? Men jag tror det. Mm. Vad börjar folk tycka då då? Vi tar hit lite amerikaner så försvarar de oss och slipper vi göra det själva. Mm. Men vi tänker i alla fall inte åka utomlands för att... Nej, det tänker vi inte. Ja, det är lite tråkigt kanske. Mm. Och ja, som sagt, det här med läkemedelsindustrin och Fauci. Hur kom man åt det där? Vad är syftet med hela det här projektet? Varför lät man det fortgå? Varför tog inte militären tag i det här? De har ju till liksom uppgift då att skydda konstitutionen och befolkningen. Mm. Och då kan man ju tycka det är synnerligen anmärkningsvärt att man då uppenbarligen konstaterar att den dömande makten inte fyller sin roll utan backar ur alltså. Så låter man ändå fortgå. Mm. Det är inte konstigt. Alltså som sagt, det är ju så. Antingen finns det djupa staten, så finns den inte. Det är liksom det, det man måste man ju ställa sig till. Eller förhålla sig till i det här. Det är helt säkert. Mm. Ja. Det där är lite udda faktiskt. Och som sagt, det är många som tycker massa saker. Och det här med ja, QFS och såna här grejer. Alltså, det handlar ju mycket om att göra en mjuk och ordnad övergång. Det handlar inte om att åstadkomma kalabalik. Det handlar framförallt inte om någon larvigt skit som Agenda 2030 World Economic Forum och sådär. Det har vi pratat om så många gånger så jag tror inte vi behöver prata om det mer. Så det är inte så att CFR då tyckte liksom att vi behöver lite konkurrens här. Så vi kör, låter några andra köra i en egen butik då i det här sammanhanget. Mm. Eller överste generalen Schwab kliver fram där i sin rymdsuit liksom. Mm. Ja, jag vet fan alltså. Han får ju Blixtgården att framstå som modern liksom. Mm. Ja, det är bara minimi som fattas i det här sammanhanget. Och Polen tycker minsann att det här med skadestånd från andra världskriget verkar viktigt och inte vet jag, men det känns ju som att Tyskland skulle kunna liksom
surna till på det här snart alltså. Och Polen fördubblar krav på skadestånd från andra världskriget alltså. Ukraina-konflikten ska inte stå i vägen för att lösa frågan om Warszawas ambassadör i Berlin sagt. Polen har inga planer på att lägga ner frågan om Tysklands skadestånd från andra världskriget, säger Darius Pavlos, nationens nya sändebud i Berlin på lördagen. Tidigare höst presenterade Warszawa sin granne en återbetalningsräkning på hela 1,3 biljoner euro, alltså 1,37 biljoner dollar då. Mm, det är en hel del pengar. Mm. Men vad... Blir det här bra för sammanhållningen i EU? Är det meningen att det inte ska bli bra för sammanhållningen i EU? Ja, jag har fan ingen aning om det heller. Jag har inte så aning om så speciellt mycket alls. Alltså. Men ni förstår själva, det här är liksom... Det är ju liksom som det är nu här alltså. Det är ju liksom... Och frågan är väl egentligen då i det här sammanhanget då, det här bolagskonglomeratet som skulle upplösas då i massa delar så här, och de här antitrustlagarna som Harry S. Truman införde då, som gjorde då att allt det här med IG-farben och det här militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektiv och alla sådana här grejer som var djupa statusverk, det slutade då, det bara försvann alltså. Ja, eller så var det ju inte så att det gjorde det. Det är ju det ena eller andra här nu. Igen, alltså, och antingen finns det djupa staten, så finns det djupa staten eller inte. Mm. Antingen finns det institutionaliserad korruption på ett sätt som är samverkande över hela samhällslinjen i det här. Det är liksom en nomenklatur, en slags elit alltså. Som, ja, vad ska vi säga, med sina moraliska karaktärsmässiga utsvävningar håller varandra om ryggen alltså. Mm. Men hur går det egentligen? När går det här på grund då? Går det liksom att bli hur korrumperat? Det går ju liksom neråt det här. Det är ju konstigt alltså. Det är ju konstigt. Om alla är korrumperade, vad händer då? Mm. Alltså mekaniken i systemet är ju vad den är alltså. Mm. Allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Så är det bara alltså i det här. Mm. Så vad kan hända liksom? Ja, det är ju som vi sitter och väntar på att befolkningen ska resa sig, för det är vad som måste hända till slut i alla fall. Ja, om de inte lägger sig och dör som gosser på halmen då, därför gäller det ju, helst ska man få ner dem till det mentala tillståndet och skicket. Mm. Så att de frivilligt går och lägger sig på halmen och bara dör. Mm. Var det inte någon sån här, någon jävla sån här sportkommentatorsnisse va? Mm. Han funderar på olika sätt att leva av sig. Han skulle bli gammal och fet och med alla problem som kommer med åldern. Det där med att åldras med värdighet, det verkar för jävla farligt alltså. Jag kommer ihåg när jag liksom, var runt 20 där någonstans. Så tidigare var det i och för sig, då man var 17 kanske sådär. Men att träna liksom. Och så på Iron Gym i Gubbängarna. Och fanns en massa gamla gubbar. Mm. Jävla skock alltså. Mm. Gammeldalis liksom. Ja. Sotan. Muran. De här. Mm. De var gamla. Mm. Redan då. Det var aldrig något sånt där liksom. Jävla åmande. Nej. Det var det inte. Konstigt. De åldrades med värdighet. Med en jävla värdighet dessutom. Mm. Tänk att det verkar helt borta. Undrar varför. Man sa ju liksom vilka jävla profiler det fanns liksom. Men jag är helt säker på att de äldre generationerna än så, alltså, nu var väl Gammeldalis född 26 här för mig, alltså, men ja, och generationerna tidigare, nu är vi nästan, nu är vi snart borta vid Gustav Vasa liksom, men, här, men nästan. Ja. Men det fanns inget sånt där alltså. Och nej, jag är gammal. Okej.
Ja. Och du har inte lärt dig någonting eller då? Eller hur fan tänker du? Jag vet inte. Faktiskt. Och ja. Polen vill ha lite betalt alltså i de här sammanhangen också. Ja. Vi får väl se hur det blir med det. Blir det bättre eller sämre för EU i det här? Alltså att befolkningen skulle lägga sig ner och dö som kossor på halmen, det kommer inte hända. Det kommer inte ens hända med den svenska befolkningen. Nej, det är... finns en bra skog som tänker stå upp och falla. Om det är det som krävs. Med ansiktet mot vad de uppfattar var fiender då. Ja. Ignoransen, okunskapen hos övriga befolkningen. Ja. Och man kommer falla utan bitterhet. Fast i förvissningen om att man faktiskt har gjort så gott man har kunnat. För att utgöra den förändring man vill se i vår omvärld. Det är så jävla enkelt det alltså. Det är värt att ta fasta på faktiskt. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Det här med Twitter alltså. Det blir ju en väldigt stor grej här idag. Och vi får väl se vad som kommer fram. Alltså, vem är det som sitter och producerar de här? Är det någon annan plattform som håller på och trixa med de här bottarna mer än någon annan kanske? Eller är det jämnt över hela linjen? Eller kommer det där att bli egentligen? Hur går det med aktiekurser för Meta till exempel? Om det visar sig att Facebook har suttit och kört bottar på Twitter mycket som helst. För att förändra algoritmerna. Jag vet inte. Vet inte. Nej. Jaha. Och in med Carl Bildt då. Ja, svaret från Kosovo och Serbien. Vi kommer att försvara oss alltså. Och Kosovo svarar på hoten. Republiken Kosovo kommer att försvara sig kraftfullt och bestämt, skriver då deras premiärminister Albin Kurti. Det håller på att stelna till även på Balkan. Pivoarian. Den strategiska förträngningen för den eurasiska landsträckningen. Alltid under människans historia så har det varit en konfliktzon. Prometheus, myten om Aeschylus. Till och med Pandoras ask alltså. Till och med det alltså. Till och med det. Jaha, Europa rustar för vintern. Hissstopp, kontanter och Karlshamn i stabsläge alltså. Och i Tyskland har centralbanken bunkrat kontanter för att ha alternativ om bankomaterna lamslås. I Frankrike har myndigheterna tagit fram beredskapsplaner som att hissar ska spärras av samt försäkra att allmänheten om att bortkopplingarna kommer att pågå i max 2 timmar. Vad är det som kommer? Vad är det som står för dörren? Ja, vi kan ju inte lita på vårt viktigt meddelande till allmänheten om man tappar bort koderna och instruktionerna. Det kan ju vara någon som har tagit dem och som inte hört av sig och sagt att de har gjort det. Det verkar ju tråkigt i så fall. Det blir ju sekt om det blir till julafton alltså. Ja, man vet ju inte faktiskt. Och ja, är det regisserat eller inte det här alltså? Och Turkiets president Recep Tayyip Erdogan ser det som en nödvändighet att Kreml rensar de kurdiska styrkorna i norra Syrien. Det säger han i ett telefonsamtal med sin ryska motsvarighet Vladimir Putin, skriver AFP. Ja, man vet ju inte. Så kan det vara. Och det kan vara på en hel del andra sätt också, men det kan vara så framförallt kanske. Länderna upprättar 2019 ett avtal om att upprätta en 30 km lång säker zon för att skydda Turkiet mot gränsöverskridande attacker från syriskt territorium. Och ja, nu menar Erdogan då att Ryssland som är nyckelspelare i Syrienkriget då, och stöttar president Bashar al-Assad misslyckas med att leva upp till avtalet. Ja,
Erdogan har hotat med att inleda en militär insats i norra Syrien för att driva ut de kurdiska styrkorna som han beskyllde för den bomb som dödat 6 personer i Istanbul i november. Mm. Är det här planerat på något vis, eller vad är syftet med det? Vad är liksom det reflexiva kontrollsyftet med det här? Mm. Vi kan utgå ifrån att Erdogan är dum eller Putin är dum. Det är ju som givna grejer. Ja, det är liksom det är normisarna som ska fatta så. Alltså. Men inte de andra då, som spelar någon roll nu i det här. Det är inte sista man att fatta som är den viktigaste personen på det här. Alltså. För det behövs inte att alla ska fatta. Nej, det kommer finnas många som kan förklara och lägga tid på det då, när vi är väl där. Så det är inte så att, ja, det är någonstans liksom, man får känslan av att det är lite planerat alltså. Mm. Det får man fan i mig alltså. Ja, och det här med, varför stämmer inte Fauci Elon Musk för? Det verkar konstigt. Det är klart att han förstår väl kanske att Elon Musk förmodligen kan muskla sönder honom finansiellt med advokatkostnader alltså. Mm. Så är det ju också. Och ja, det här med vad ska man säga? Epstein. Mm. Kopplingarna till Khashoggi-familjen. Mm. För att få köpa vapen. Eller för att få sälja vapen, ska vi säga. Mm. Hållisar, alltså hållhakar. Mm. Hållhaksbusiness. Mm. Men kanske andra Khashoggi, där brorsan, brorsonen kanske. Mm. Han som blev mördad där. Mm. MBS. Mm. Konstigt alltså. Hur fan kunde det bli så? Mm. Nu när det syns hur de omkringliggande förutsättningarna ser ut. Det är jättekonstigt, är det inte det? Jag tycker nog det faktiskt. Mm. Faktiskt. Vi får väl se helt enkelt. Och jaha. Och det verkar precis som att 76 medlemmar av kongressen har brutit mot gällande lagstiftning som syftar till att förhindra insiderhandel och förhindra då, eller stoppa intressekonflikter. 76 bara. Mm. Det är ju lite grann. Mm. Undrar om man har känt till det där länge. Mm. Är det geofens, jag tror? Mm. Ja. Beats me alltså, beats me. Mm. Det kan vara det alltså, det kan det vara alltså. Ja, men det vet vi ju inte alltså. Och ja, point of no return. USA och Pristina följer inte avtal, förklarar Serbiens president Vucic i en komplex kris. Alltså, en komplex kris. Situationen i den okända republiken Kosovo fortsätter eskalera. Ja, det är ju konstigt alltså. Och det här är den svåraste tiden i Vucics liv nu, säger han. Ja. Genom att anklaga USA för att skapa ett monster överdriver Vucic inte alls. Det är på förslag från Washington som den nuvarande situationen, vars frön såddes för decennier sedan, har blivit möjlig i princip. Alltså, det har inte kunnat hända annars ens. Alltså. Och vi hade inte Sverige någon form av fredsförhandlare i de här sammanhangen. Var det till och med så att den här fredsförhandlaren rekommenderades till Hillary Clinton av någon som har någon organisationen, NGO där på något vis, där det sitter någon sån här Daniel Sachs då i styrelsen för den här, Open Society Global, så var det, ja. Just det, ja. Mm. Och han var förresten den här Sachs, Daniel där alltså, han har syrra kanske som heter Fanny, va? Mm. Ja, men så tror jag det var,
Så tror jag det var faktiskt. Ja. Var det, fanns det inte någon sån där jävla dominion? Gud, vad hette han då? Ja. Det var inte Lord Beaverbrook, för det var andra världskriget. Det var någon annan alltså. Hette han Malloch Brown? Jo, det han gjorde. Just det, så kanske han hette. Ja. Ja, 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 så var det kanske. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Det här är ju väldigt konstigt. Alltså, det verkar som det är så mycket hela tiden nu. Aldrig får man vara glad liksom. Och paradoxalt nog kan vi faktiskt få fler invandrare i Sverige, säger nu. Ja, ingen mindre än Anders Ygeman alltså. Regeringen gick till val på att så gott som strypa invandringen, men ett förslag om skärpningar i arbetskraftsinvandringen har fastnat på regeringens bord och oppositionen varnar för stora effekter. Trots att vi har den mest högerkonservativa regeringen någonsin kan vi paradoxalt nog få fler invandrare, säger Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Och migrationspolitisk talesperson alltså. Men det är ju inte möjligt alltså. Jimmy säger ju nej. Han skriker ju bara rakt ut. Eller gör han inte det? Nähä. Jaha. Bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Jaha. Jag trodde det var liksom ideologiska skäl och sådär alltså. Alltså, den väl utvecklade karaktärsmässiga moraliska hållningen hos Sverigedemokraterna som verkar som drivkraft. Deras utvecklade förmåga att omvärdera sina känslogrundande värderingar. Ja, revidera dem liksom, på något vis. Kliva vidare, förstå mer och bättre. Mm-hmm. Nej, jag vet ju inte sådär. Jag bara tycker det verkar lite komiskt helt enkelt. Alltså, ja. Ja, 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 ja. Mm. Det är lite så kanske. Och det verkar som sagt man har då kommit igenom, lite gjort ett genombrott när det gäller det här med fusionsenergin, säger man då idag. Mm. Finns det flera publikationer nu? Det är ju ingen liten fråga faktiskt. Så vet man ju inte hur lång tid det där kan behöva ta heller. Det är ju som det är. Och som sagt, Ericsson och Apple tycks ha kommit överens. Och det är ju speciellt alltså. Det får man nog säga. Och Twitter lägger sig i valet 2020. Och det är fastställt. Mm. Vad ska det här ta vägen någonstans? Det är ju jävligt konstigt alltihopa. Alltså. Som sagt... Ja, och det där är ju lite tragikomiskt nästan med den här korruptionshärvan och EU och Qatar. Man undrar ju bara då liksom hur mycket mer, och det är ju, diskuterade med Conny här om natten liksom, att hur stora är oddsen liksom i den här tiden med avseende på upplägget i övrigt med Qatar och det här. Att det där inte är en slags Matahari också. Ja, men det är ju så. Ja, det blev ju flera gripna. Jag menar, hur gick det där till liksom? Vem gjorde sonderingarna för vilka som var mutbara? Var det inte bättre om någon på insidan som gjorde det? Mm. Det är väl inte så att det är, så att säga... geospatial data i det här också inblandat alltså. Att man har avlyssnat dem här under skitlång tid alltså. Ja, det vet ju inte jag, men jag alltså, får känslan av att det verkar vara ett modus operandi som är återkommande nu hela tiden. Fast det är liksom inte uttalat öppet eller uttryckt så alltså. Oh. Och Erdogan tipsar om att han kommer att kandidera till presidentposten för sista gången. Ja. Det kan nog vara så, ja. Mm. Och det kan man ju tycka är liksom... ja, vad man vill alltså om. Men det kommer väl att bli så här att Recep Tayyip Erdogan kommer att bli betraktad som någonting alldeles oerhört stort i Turkiets historia när det ska göras bokslut på det här inom en inte allt för avlägsen framtid. Det är bara så.
Och jag skulle väl säga så här, och jag har väl fått revidera min uppfattning ganska rejält sen det där, sen 2016 då, sen dess har jag varit på den här sidan, tidigare var jag på andra sidan gällande honom och så vidare. Men det där med nedskjutningarna, det där gick bort alltså. Och statskuppen, då blev det bara värre. Så där alltså. Ja, det där är ju lite udda alltså. Och år 2023 kommer vi starta uppbyggnaden av Turkiets århundrade och bana väg för ungdomen med den styrka vi kommer att få från det stöd vi har bett om för sista gången och våra vägnar från nationen, sa Erdogan under en invigningsceremoni i Svarta havsprovinsen Samsung. Vilket antyder att det här är sista gången han kommer att lägga fram sin kandidatur till presidentposten, enligt Duvar English. En person som har styrt landet i så många år kan naturligtvis ha brister och misstag. Det största problemet med det gamla Turkiet var att som nationen gav makten till då inte ställdes till svars. Vi gör den här bokföringen på egen hand utan att överlåta den till någon annan, tillägger han då. Erdogan kritiserade utnämningen av den amerikanska ekonomen Jeremy Rifkin till huvudoppositionens ledare för det republikanska folkpartiet CHP, Kemal Kılıçdaroğlu, och sa: ja, vi har inte regerat med sådana importerade konsulter som, ja, ni folket, ni är nog alltså för det här. Alltså han kanske menar då att det var som han sa förut, att det här med den djupa staten har funnits där alltid, till och med före Kemal Atatürk alltså. Så alltså, som ändå får anses, eller allmänt anses vara någon form av fadersfigur, lite då, ja, motsvarande, ja, vad kan man säga, motsvarande verkligen i ordets rätta bemärkelse då till han är nära, ja, han i Finland där med Gertrud Wallenberg hette hans dana, vad hette han, jag kommer inte ihåg alltså. Ja, det där är ju mycket märkligt alltså. Jaha, det står någon stor bok här någonstans om han, Gustav Mannerheim alltså. Sådär, ja. Och det där är ju liksom samma sak hela tiden. Och nu tänker alltså Recep Tayyip Erdogan göra upp med historien en gång för alla här. Ja, då får man ju nästan känslan av att jag undrar om han känner till då Gustav Oskar. Handelsresande i allt möjligt helt enkelt. Som blev turkisk medborgare sen. Kan det vara så jävligt alltså? Verkar precis som det. Det ligger liksom i korten nu alltså. Ja. Jaha. Och Erdogan vidare då. Han uttryckte under telefonsamtal med Zelensky hopp om att en lösning kunde hittas på det här med Zaporizjzja. Ja. Det där verkar konstigt alltså. Ja. Det var konstigt alltså. Och det där är ju lite sådär. Det går ihop på alla sätt alltså. Det finns liksom inga tomma ytor kvar i det här längre. Det är bara det här. Och sen blir det bara värre. Dessutom. Ovanpå det alltså. Ja. Och. Och som sagt, rökstenen och sanningen om Bråvaras slag är en lite tjusig grej i de här sammanhangen, det måste man ju säga. Och historieomskrivning är ju en gängse metod att se till att legitimera, eller för att legitimera, sina egna gärningar och syften. Så. Och enskilda nyttomaximeringsintressen är och förblir enskilda nyttomaximeringsintressen. Så får man tycka vad man vill om det. Men det är så i alla fall helt enkelt. Ja, och som sagt, Marcus Oskarsson är ju vad han är. Och det kanske inte behöver ta upp, det blir bara dummare och dummare faktiskt. Och ja, Musk han tycker att ett litet åtal på Fauci vore på sin plats helt enkelt. Och ja...
Och Sveriges Radio har en liten intressant grej som vi... Utländsk polis kan behövas i Sverige under EU-ordförandeskapet. Ja. Det här med militärpolisbilar är ju intressant alltså. Konstiga grejer det här. Konstiga grejer. Och det här med Lockerbie är ju också konstiga grejer. Men ändå inte alltså. Lite bra sådär. Och sådär, konkurrens är djungens lag och samarbete är civilisationens lag. Kan man ju säga. Enligt Kropotkin också till exempel. Huvudpersonen bakom fallskärmen blir kvar för förnyat förtroende i Skifus styrelse alltså. Och det är ju liksom som det är här nu. Och uppenbarligen är det så att kommunen tänker då rädda arslet på sig själva, vilket leder till att befolkningen kommer rimligtvis snart att tycka att det här går ju inte, vi måste göra någonting åt det här. Problemet är att om rötan har gått ända ner i botten, ja då vet man inte vad som blir kvar av det här, men så här ska det inte fortsätta. Det är alldeles uppenbart helt jävla säkert. Jag kan säga så här, jag tror att det kan till och med bli sådana problem med polismyndighet och åklagarmyndighet i Sundsvall att, ja, jag vet inte, det kanske blir externa lösningar på det här under en period. För städas det ska det. Jag tror att Sergej Lavrov uttryckte det där bäst faktiskt under en presskonferens tillsammans med Ann Lind, där han förväntade sig Sveriges stöd när det gäller Kubal som ligger i Sundsvall. Det kan ju innehålla fler dimensioner än vad man kanske först noterade. Det skulle kunna vara så faktiskt. För det här med kommunledningen som sitter och delar ut ja, substantiella belopp, medvetna om att så ska man inte göra. Vi får se. Vi får se helt enkelt. Ja. Och FBI och Justitiedepartementet och DNI, alltså Director of National Intelligence, har alla nu konfirmerat att det här med Hunter Bidens dator, att den var inte desinformation alltså. Ja, det gör ju ingenting bättre för den djupa statens situation i USA, så kan man ju säga. Så är det ju definitivt alltså. Ja, och vidare då med det här kryptovalutan FTX där. Den finns ju alltså, ja, det finns derivat på det här alltså. Försäkringar mot kursförändringar alltså. Och totalt sett är den delen då någonting i paritet med jordens BNP. Knappt något alls alltså. Det är luft på luft på luft alltså. Saruman, your staff is broken, twittrade Elon Musk, och det är ju liksom lite som det är här och nu då. Och finansfamiljens bolag slussar pengar till spelsajter utan licens, utan svensk licens alltså. Och ja, det är ju konstigt det där och med Malta och allt det här. Och kan det varit, är det satt i system man tror? Det här fulspelet alltså. Stenmark satt i morgonsoffan och beklagade sig över hur illa han mådde under sina glansdagar. Undrar om ni gick och spela på skidåkningen. Svenska samhällets idé om att skapa en nationalikon var i alla fall inte så svår att upptäcka. Nej, det var ju inte det. Ja, tänk vad konstigt alltihop blev. Ja, så tokigt, så tokigt, så tokigt. Och som sagt, bottarna är, ja, de är i förvåningsmode nu enligt Elon Musk. Och det må ju vara som det är. Och ja, det har i, när det gäller Iran då, så har Svenska Dagbladet tagit upp, det finns en bra artikel om en parsi där som faktiskt nyanserar den här debatten lite alltså. Och ta bort den från det här schaskiga liksom, ja, sunnisekterist
politisk extremism mot Shia dito då alltså. De försöker föra mer nyanserad debatt i de här sammanhangen. Det är inte populärt alltså. Det är inte populärt av någon anledning. Och han gör det förtjänstfullt alltså, det ska man säga. Kanske det är lite mer sekularisering på gång i Mellanöstern. Vad var det PK sa? Härskning och söndring. Ja. Polaritet alltså. Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Och som sagt, Nobelfesten var ju en tragedi för den djupa staten. Det kan man väl säga. Faktiskt. Jaha, och vi får väl se vad det här landar i. Och som sagt, den här fantastiska Nobelfesten alltså. Ja, vilken grej. Vilken grej. Det måste man säga. Det måste man säga. Oh. Sara Skyttedal vill ha legalisering av cannabis. På hennes gamla köksgolv och fakturer som hamnar på kommun där. Och vem lyder du? Sara. Det finns ett YouTube-klipp med Sara. Vilken herre lyder du? Jesus Kristus eller? Frågan muslim. Eller är det Wallenberg? Ja, det är värt att titta på. Det är värt att titta på. Det är bara att söka på kanalen så hittar ni det säkert. Som sagt, det är fantastiskt det här som vi gör tillsammans. Och ja, vilken klang och galaföreställning. Vi går in på Lucia natten här nu snart. Och det lackar mot jul. Och ni är fantastiska. Ni är helt fantastiska. Det måste man säga. Och ja, straight men reading fashion magazine, what a world we live in. What a world we leave to our children, sjöng han då på Nobelfesten. Jag vet inte, jag måste tycka det var jättetråkigt. Det bara regnade in direkt från direktsändningen. Fantastiskt, och tack för att ni engagerar i det så ni, som ni gör alltså. Och de här ekonomiska teoribildningarna, jag vet inte om det är någon som ens tycker det är värt att prata om det där jävla tramset längre alltså. För det är det inte, det är helt intellektuellt dött alltså. Ja, det är bara så. Det finns egentligen inte så mycket att säga längre i så motto. Och vi kan väl säga så här att det här med dumpen ska vi ta upp någon gång också. Och man kan bli dömd för att planera mord, men inte för att planera sexuella övergrepp på barn. Alltså själva stämplingsbrottet där, förberedelsebrottet, alltså planeringsbrottet. Det där är en konstig grej. Alltså. Janne Josefsson i de här sammanhangen är en mycket udda figur. Alltså. Inte nog med att han drog till New York någon gång där med Ingrid Carlqvist och Lasse Wilks. Va? Och träffa Pamela Geller. Inte nog, det var konstigt det där. Men nu visar det sig att i vårt fall Lars Vilks har en något annorlunda eller djupare syn på tillvaron än vad han har låtit påskina faktiskt. Så den här konstverken då som mycket speciellt helt enkelt. Det verkar återigen som mycket av det här med kärnan hamnar på ett och samma ställe, det här sunnisekteristiska extremismen. Ja, det där är ju faktiskt lite udda i den här tiden, det måste man säga. Men nu är det jul igen och då ska alla vara glada. Så Marocko slår ut Portugal och ett gammalt en gammal koloni då slår ut en kolonialmakt alltså. Symptomatiskt kanske för tiden. Kanske det kanske. Men hur som helst alltså, ni är fantastiska. Det är ingen diskussion. Det här blir jättebra och det kommer att bli fantastiska tider i vad som nu kommer. Så är det bara.
Det behövs lite mer knuffar, det behövs lite mer lidande. Men det är bara att hänga i, så kör vi allt vad vi har i mål nu. Och med det så vill jag väl önska er en glad Lucia. Och så hörs vi väl då senast på onsdag. Okej, trevlig Lucia på er.